Dags för start V65-6 som är gulddivisionen, Årdalspriset. Favorit är nummer 3, Big Spender och Bert Johansson som står i en och en halv gång. 1640 meter och bil. Big Spender brukar inte trivas när luften är så här dålig eftersom det är lite dimmigt och det är väldigt fuktigt. Ska vi se om man klarar av det idag. Regnet öser just nu ner, så det kan inte bli otrevligare än vad det är just nu här på Dannero med väder och vind. Alltså 1640 meter och första priset är 60 000 kronor. 8 hästar bakom bilen. Det är 100 meter kvar till start. Bilen ökar tempot. Nu är det 40, nu är det 20 och där släpper bilen fältet och galopperar nummer 1, Don Waters. Det är mycket snabbt nummer 2, Sortlarsott, och det är utifrån också nummer 4, Baroque. Och ändå längre ut är det nummer 6, Mowgli Prophet. Big Spender, favoriten, blir som tredje häst, men då backas Baroque ner som tredje häst och får då Big Spender en tro. Ah, det blir väl lite körning om positionen där. Vart en stor lucka när Bert Johansson inte ville hamna den så kallade dödspositionen, och det gjorde att han tappade en par till längder till. Men det är nummer 6, Mowgli Prophet i ledningen. En konstig öppning utav loppet tycker jag. Första 500 där som går efter 1,16. Då måste ändå Big Spender ge sig iväg för att det inte ska bli så långt fram. Bakom följer sen nummer 2, Sortlarsott, 4, Baroque. Och så är det nummer 3, Big Spender framåt. Och bakom den följer då nummer 7, Bye Bye Rosme. Invändigt som fjärde häst är det nummer 6, Glamour Lady. Snett på utsidan utav den är det nummer 8, Bon Sport. Och så avslutas det med nummer 1, Don Waters. Nu är tempot mycket, mycket lugnt. Mowgli Prophet i en längs ledning. Mowgli Prophet som gjorde ett mycket, mycket bra lopp senast han var ute. Han var då tvåa på Jägersro bakom McDonough. Fortfarande inget uppdraget tempo. Första varvet där går efter 20 och en halv. Då kan ni tänka er, gulddivisionshästar som inte går fortare än 20 och en halv. Och så går de med Bon Sport som försöker glida ut till attack. Big Spender drar upp tempot nu 500 meter före målet. Men det är alltså Mowgli Prophet nummer 6 med nummer 3 Big Spender på utsidan. Bakom är det sen då nummer 2 Sortlarsott och det är Bye Bye Ross. Och tredje paret invändigt 4 Baroque med Bon Sport på utsidan. Och nu blir det ändå mera skärpning på tempot. Det är Mowgli Prophet först in på upploppet. Det är Big Spender på utsidan. De försöker bakifrån. Det är Mowgli Prophet med grepp. Big Spender ännu närkam. Men Börje Öhman som kör Mowgli Prophet ser till att han svarar. 100 meter kvar glider han ifrån till och med. Nummer 6 Mowgli Prophet glider undan. Och nummer 6, Mowgli Prophet och Börje Öhman avslutar veckans V65 efter en mycket, mycket imponerande seger. Men för dåligt tempo första varvet för att de som tappade många längder från start skulle kunna vara med till slut. Det har spekulerats hela veckan. Vem tar ledningen? 3 Big Spender eller 6 Mowgli Prophet? Utgången blev lite konstig tycker jag. Bert Johansson bakom nummer 3 Big Spender bestämmer sig ganska fort för att jag ska inte vara med i någon rusning från start. Och då tycker heller inte nummer 4 Baroque och Arne Silverberg heller att det är någon mening att utmana nummer 6 Mowgli Prophet om ledningen. Så nummer 6 Mowgli Prophet Börje Öhman får ledningen helt gratis. Big Spender hamnar på så sätt långt ner i femte par utvändigt, var sen tvungen att gå tidigt. Men nummer 6 Mowgli Prophet och Börje Öhman väl i ledningen var helt överlägsen hela loppet.